Nu sitter vi här bakom kulisserna på gastronomiska samtal och med några av arrangörerna. Och det är just nu utanför så är alla deltagare håller på med sina open space. Det är dag två. Och som ni såg i den andra filmen med Ing-Marie Wass som visar liksom det som hände igår under första dagen av gastronomiska samtal. Och hela hur den arbetsprocessen som de arbetar med här som heter problemträdet. Problem och lösningsträd. Och då sitter jag här med Elisabeth, André och Stefan. Så jag tänkte bara passa på att börja fråga, hur kom det sig att ni började arbeta med det här verktyget? Liksom, vad var er tanke bakom? Ja, för det första så ville vi ju ta hand om de här intressanta frågorna som man hade prioriterat från förra året. Och gå lite djupare i dem. Inte bara nöja sig med att man definierar ett problem, utan vi ville hitta orsakerna bakom problemet. Och då är den här metoden då, det finns ju väldigt många samtalstekniker. Men det här är ett väldigt bra sätt att bena ner ett problem så att man kommer så långt ner man kan komma. Och sen vända på det och som sagt komma så långt man kan komma med lösningarna. Och det här sättet är ju ett otroligt demokratiskt sätt också när man driver ett samtal, för att alla involveras, alla kan komma med sina åsikter och alla åsikter är lika mycket värda. Och ja, att man får en väldigt fin struktur utav ett problem och också en lösning. Just det här med omröstningen och de här gula lapparna, för det blev jag så fascinerad av när jag kom in och såg det rummet Ing-Marie hade varit i, att man ska rösta också på vad man tror på. Liksom så här, hur fungerar det? Det är ju andra året ni kör det här, men det kanske, processen kanske har hållit på längre än bara här. Eller arbetssättet. Ja. Nej, men det är ju så här, att just hur ser ni att det fungerar med att folk liksom ändå röstar? Ja, men det är ju fantastiskt. Jag menar, alla får tre pluppar. Ingen har liksom 6 eller 8 eller 10, utan alla får sina tre pluppar. Och man får sätta dem på antingen tre olika saker man tycker är viktigast, eller också tre på en fråga som man tycker är viktigast. Och alla måste ju då visa vad man tycker, ta ställning helt enkelt. Och det blir också då en väldigt tydlig bild av vad tyckte den här gruppen. Mm. Alltså det blir visuellt också. Här är en stor hög med pluppar. Det här var viktigt för hela gruppen. Mm. En annan poäng med det hela, hur vi lade upp innan vi började den här processen, så fick alla välja vilken fråga. Det var 6 frågor att utgå från. Och alla fick liksom välja den frågan de själva var mest intresserade av. Mm. Det var ingen som tvingades in och prata om en fråga som man var lite ljummen inför. Mm. Och det är också... I den här andra processen, open space, är också en idé att alla deltagare kommer med sin fråga, det de brinner för, och har möjlighet att resa den frågan. Mm. Och få andra intresserade. Man väljer den fråga man vill vara med på. Mm. Det är ingenting som är liksom dikterat i förhand. Mm. Och det är också att det ger större engagemang, och i slutändan då med de här pluttarna, när man får rösta, då får man ju verkligen uttryck för det engagemanget. Mm. Placera det där man vill. Men du höll i liksom så här stora samlingen igår när ni då skulle också reda ut Ing-Marie, eller den filmen Ing-Marie. Det var ju när man tittade tillbaka till fjolåret, 6 prioriterade frågor. Ja, precis. Hur gick det nu när man då skapade nya prioriterade frågor? Eller? Ja, men det går jättebra, för folk som kommer hit, de är engagerade. Alla har liksom någon koppling till något engagemang i olika matfrågor, fast olika vinklingar. Vi har ju folk från Nyckelviksskolan som är liksom en konst- och hantverksskola som är här. De är också engagerade i gastronomiska samtal. Och det dök upp frågor som handlade om liksom design och konst och mat. Mm. Och då tänker man att det lockar väl bara de som är engagerade innan i konst, men icke. Det var jättemånga som var jätteintresserade av att diskutera den frågan. Mm. Just för att den väcktes just här. Mm. Och just för att, ja, då var det då kanske de här människorna från Nyckelviksskolan som väckte frågan, och det visade sig att det fanns ett intresse. Då kör man på det. Det var andra frågor där kanske bara några få som var engagerade. Mm. Det blev en liten diskussionsgrupp, men de var engagerade. Då blev det en liten grupp. Ingen behöver delta i ett samtal som inte är intresserad.
Men det finns en vad man kallar en natural selection också i den här processen. Att det är inte bara den som skriker högst. Nej, absolut. För i slutändan då, nu hade vi ju 6 prioriterade frågor från förra året som vi processade först då. Mm. Men i slutändan på Open Space, nu under de här dagarna, så kommer vi göra en plutt prioritering igen. Mm. Och får då nya prioriterade frågor. Eller det kan vara en gammal fråga som fortfarande känns väldigt viktig för alla att föra vidare och jobba med under kommande år. Kanske ta upp nästa gastronomiska forum. Mm. Jag tänkte avsluta. André, du har ju varit med, det var första gången du var processledare där. Kan du berätta om upplevelsen liksom, att stå där inför en grupp och liksom, interagera på det här sättet? Liksom? Ja, det som, förutom det som Elisabeth och Stefan har sagt, så tycker jag att det som är roligt med det är att de flesta, man förstår det på en gång som deltagare. Man begriper hur, dels att det är visuellt, men också att man förstår hur processen går till. Och det förenklar ju avsevärt när man då ska leda en sån grupp. Mm. Det var tidsbestämt också, de olika momenten? Ja, sådär. Vi hade en tidsram vi jobbade inom såklart, för att det skulle bli klart. Hur gick diskussionen? Diskuterade man lika mycket, alltså så här, i retrospekt, diskuterade man lika mycket som plopparna sen representerade? Alltså när, vilka frågor folk tyckte var viktiga? Ja, det är min bedömning att det var så när vi körde igår, absolut. Det var det. Spännande. Tack så mycket för att jag fick prata med dig i en liten stund.